Hej fina ni och välkomna tillbaka till en ny video igen här på min kanal. I dagens video skulle vi gå igenom mina personliga favoriter från Filippa K:s klädesmärke. Och jag har alltså så länge älskat Filippa K:s kläder. Tyvärr äger jag inte några kläder från dem sen tidigare och har inte min garderob någon av deras märkeskläder. Men jag alltså alltid älskar det här märket så mycket för att de har så simpla och stilrena kläder. Och just liksom jätteenkla kläder som du kan lätt kombinera till olika outfits. Men såklart största orsaken varför jag inte har handlat från dem några kläder sen tidigare så är kanske just priset. Priset tycker jag på deras kläder är ganska högt. Och det är såklart en stor orsak kanske märke som gör det att priset är så pass högt och kanske vissa material också som kläderna innehåller. Men ja, priset har varit en stor orsak för mig i alla fall varför jag inte har handlat från dem några kläder sen tidigare. Men jag har alltid beundrat det här klädesmärket jättemycket. Och såklart tycker jag att då är det kanske värt att lägga mycket pengar på ett klädesplagg om du tänker att fast vi ser nu på en svart kavaj till exempel. Och du vet på riktigt att du kommer ha den här kavajen hela livet ut i din garderob. Så då tycker jag på riktigt att det är jättevärt att lägga så mycket pengar på något klädesmärke. Och jag har plockat här mina personliga favoriter från deras webbsida och jag kommer visa till er bilder på varje klädesplagg här under videons gång. Och om ni skulle vilja få checka något klädesplagg bättre från deras webbsida så kommer jag länka alla kläder som jag visar upp i den här videon under här i beskrivningen. Så kan ni få dit och checka om ni skulle vilja kolla upp något speciellt. Och sen tycker jag det är också jätteintressant för att om du lägger mycket pengar på några kläder att du vet också vilka material de här klädesplaggen innehåller. Så det kommer jag också försöka göra till er att jag kommer lägga en kort beskrivning här på någon del av mina sidor om varje klädesplagg också för material det innehåller. För att det tycker jag också är jätteviktigt att du vet att hur är det här klädesplagget gjort och från vad är det gjort till exempel. Men det här var som sagt nu en jättelång intro till den här videon, men vi startar med min första personliga favorit. Som sagt så har jag några stickade klädesplagg från deras webbsida som jag blev helt kär i. Och vi tar först den här absolut vackra stickade fina gröna västen som ni ser bild på nu här på sidan. Och jag tyckte alltså färgen på den här var så vacker. Jag tyckte kanske också att de hade den här västen i en beige färg. Men jag tyckte den här gröna på riktigt var jättevacker för att oftast är det kanske man själv har i garderoben just jättemycket svart, beige och vitt. Men det tycker jag är jätteroligt om man skulle vilja satsa på att kanske köpa någon liksom dyrare just sån här väst till exempel som är i en lite annan färg. Och den här tycker jag är i en ändå jätte liksom sån här neutral grön färg som du kan lätt kombinera med allt möjligt. Att jag skulle kanske inte då sätta så mycket pengar på den här västen om den skulle fast vara sån här klargrön färg. För att själv tycker jag personligt att det är jättemycket svårare kanske att kombinera den liksom med olika kläder. Men just den här gröna så absolut jättevacker. Och den andra stickade tröjan är som sagt ingen väst utan det är en sån här långärmad stickad tröja i sån här vacker krämvit beige färg ska jag själv i alla fall säga. Och det här tycker jag på riktigt är en så bra vacker basstickad tröja att ha i din garderob för att den här tycker jag är som sagt i färgen jättelätt att kombinera med allting, att den går precis med allting. Eller till exempel om du skulle vilja ha några färggranna byxor men den är så passar de utmärkt tycker jag med den här färgen. Och just som sagt att den är liksom tycker jag jättelätt bara att kombinera med många olika klädesplagg och just liksom ett sån basplagg att ha i din garderob. Och sen tycker jag just, jag tyckte jättemycket om färgen just att när den här förra västen var liksom lite sån här grön i färgen men den här kanske just som sagt lite mer sån neutral och just kanske ännu lättare ändå att kombinera med allt möjligt. Sen vill jag rekommendera till er just om du har kollat på någon liksom simpel stilren kavaj som du skulle kunna ha jättemånga år i din garderob så skulle jag rekommendera just att du kollar Filippa K:s sortiment på deras webbsida för att de har absolut jättevackra stilrena kavajer i deras sortiment. Och den kavajen nu som jag själv tog med här var den här absolut vackra gråa kavajen, alltså jag tyckte färgen var ju liksom jättevacker och jag tyckte själv kanske att det var lite för självklart och tråkigt att kanske ta med en svart kavaj här i mina favoriter fast det är ju också liksom ett jättebra basplagg att ha. Men jag tycker som sagt alltså så en ljusgrå färg är så vacker. Och just det här vet ni till våren och sommaren som är blåa jeans eller just på sommaren med någon vacker klänning under att en kavaj är så lätt att kombinera med allting och just som sagt den här färgen tycker jag helt 10 av 10, alltså helt perfekt grå nyans. Och om ni älskar att klä er i ett helt klädesätt så är ju de här kostymbyxorna också nu för er. Att jag ville ju som sagt ha ett helt klädesätt också med här i videon och just som sagt när jag visade till er den här förra kavajen så det här är matchande byxor till den här förra kavajen som jag visade till er.
Och som sagt, man behöver ju inte klä båda ihop, men jag tycker det blir en så vacker, bättre helhet om man klär just på kavajen och de här samma byxorna. Att det blir liksom bara så mycket vackrare. Men som sagt, man behöver ju inte, den här kavajen kan man ju styla helt för sig. Och samma sak de här byxorna kan man ju få jättemånga olika fina outfits också av att du har någon vacker överdel till de här byxorna. Eller tänk nu er, hej, den här gröna västen som jag visat er i början av videon, eller den här kremvita liksom stickade tröjan med långa ärmar, så de skulle gå jättevackert med de här kostymbyxorna. Att de här kan man ju också styla på jättemånga sätt. Men därför ville jag ta med dem, för att jag tyckte att det var roligt att de matchar ihop, så det var orsaken varför jag också ville ta med dem här i videon. Den här vackra jeansjackan ville jag så också ta med i den här videon, för att jag tyckte formen och allt var så fint på den här jackan. Och just nu att ha till våren, och varför inte sommaren, för att sommaren i alla fall här i Finland brukar kvällarna alltid vara jättekalla. Så den här ska man ändå få mycket liksom användning av. Den verkar ändå vara liksom lite tunnare, så just nu skulle vara jätteperfekt tid att använda den här jackan, till exempel nu när vädren börjar lite bli varmare också utomhus. Men den här färgen tyckte jag var så perfekt, sen lite mörkare blå denim. Och sen det såklart som jag älskar mest med den här jackan var ju liksom kragen, att den har en krage här uppe. Och sen bälte. Alltså jag älskar nu för tiden i jackor att de har bälten. Det ger en så mycket vackrare form tycker jag till din kropp när du liksom sätter fast det här bältet. Men som sagt, det här bältet måste man ju inte ha med den här jackan om man inte vill. Men jag tyckte det var liksom den vackraste detaljen på den här jackan. Så därför vill jag ta med den också i den här videon till er. Sen skulle vi till nästa ha två stycken shorts som jag vill visa till er. Och allmänt före jag visar några bilder till er, så jag blev helt förälskad förra året att ha på mig så här lite längre shorts. Och när jag var lite yngre så använde jag alltid så här superkorta. Men själv tycker jag nu med liksom åren när man har kanske blivit lite äldre, så alltså jag tycker fortfarande alltså om att använda korta shorts, det är inte fast i det. Men kanske förra året började trenda ännu mycket mer att ha lite så här längre shorts. Och nu till sommaren så har jag på min köplista att jag vill hitta så här perfekta långa jeans shorts och sen just så här kostymbyx shorts. Och nu de här nästa shortsen som jag visat er från Filippa K, så här kommer nu bilden dyker upp till er. Så det här är just den här jättevackra gråa kostymbyx shorts, skulle jag själv i alla fall säga. Och det här är i alla fall helt samma nyans på de här shortsen som det var på det här kavaj-kostymsättet också som jag visat er. Så de här skulle man kunna styla med den här kavajen till exempel, om man ska tycka om att ha ett helt set på sig. Men de här shortsen tycker jag är så perfekta. Och längden på de här, helt perfekt. Och jag ville ju plocka samma shorts till er också, men i en svart färg, så de ser ni också nu här. Och jag jobbar ju för tillfället i en klädbutik, och där ska vi sälja liksom en liten kollektion av Filippa K:s kläder också där. Så jag har ju dreglat på de här svarta shortsen så mycket, för att jag skulle så älska att ha såna här liksom stilrena svarta kostymbyx shorts, eller hur man sen beskriver ordet på dem. Men de här tycker jag är så fina alltså, och just liksom kvaliteten, att jag har också känt på kvaliteten i butiken, att de liksom landar, tyget landar liksom jättevackert ner på dem. Och just känns som att de liksom skrynklar inte sig jättemycket just när jag ska fast packa dem med en reseväska och ta med någonstans. Att själv liksom älskar just liksom kvaliteten och materialet i alla fall på tygen när jag har fått känna på de här i butiken. Men de här jag liksom tänker jag ganska starkt på att jag skulle vilja på riktigt köpa de här svarta shortsen. Och sen kommer vi till min sista favorit i den här videon från Filippa K, och det är de här jättevackra ljusblåa jeansen från dem som ni ser bild på här nu på min sida. Och de här alltså så vackra, att om ni har letat efter de perfekta ljusblåa jeansen med lite rakare byxben, så det ska jag säga att är de här jeansen du har letat efter. Alltså de här jeansen har jag också kollat på i fysisk butik, och alltså kvaliteten känns ju också jätte liksom bra på de här, att det är jättetjock tyg. De har inga stretch, ska jag säga, de här jeansen, att de är jätte liksom hårt material. Att jag har också jättemycket jeans som har stretch i sig, och själv tycker jag om det för att det är jättemycket bekvämare såklart att ha på såna jeans. Men sen tycker jag det känns också att du har jättebra kvalitet på dig om de inte, att just att om det där liksom tyget är jättehårt, att det ger inte liksom åt. Och som sagt, de här ska jag själv, om jag skulle själv beställa de här jeansen, så ska jag ta en storlek större, just för att de har inte någon stretch. Att hellre ha liksom på såna jeans som är kanske lite för lösa än för tajta. Men de här tycker jag är på alla sätt och vis så vackra och perfekta blåa jeans som man kanske måste ha i sin garderob. Men såklart, priset på de här är jättedyra. Att själv ska jag kanske sätta 100 euro eller lite över 100 euro på något, ett par bra jeans. Men de här kostar tycker jag över 200 euro, så
priset är ganska, ganska saftigt på de här jeansen, men jag ville ändå ta med dem här i videon för att jag tyckte att de är jättevackra. Där hade vi alla mina personliga favoritklädesplagg från märket Filippa K. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om att kolla på den här videon och att den har kanske varit lite intressant också att kolla på. Och om ni skulle vilja se sådana här liknande videos i fortsättningen här på min kanal, så lägg gärna en kommentar här under videon att från vilket klädesmärke eller klädbutik ni skulle vilja att jag skulle göra sådana här mina personliga favoriter till nästa gång. Och jag hoppas verkligen att ni ska ha en trevlig fortsättning på er dag. Och vi ses snart igen här på min kanal med en ny video igen. Hejdå!